beskriver vad de ser kring sig med ordkonst. Den vi ska berätta om, Rudolf Wernlund, född år 1900, död 1945, var barn och yngling i en tid då både det att läsa och skriva dikt var något för fint folk. Den sort han tillhörde skulle inte bry sig om livsgåtorna, utan hugga i med grovjobbet och tacksamt ta emot de knappa slantarna det ansågs värt. Men just den här tiden, de första 30 åren av 1900-talet, hände det något i Sverige. Ett nytt slags författare trädde fram. De kom ur de egendomslösa lant- och industriarbetarnas led. De hade läst och lärt vid livets universitet och skrev, i varje fall i sina första verk, om de människor och den verklighet de kommit ifrån, proletärernas. Det som drev dem till att bli författare var väl både äkta kunskap om och känsla för nöden på samhällets botten och en vilja att föra de sämst lottades talan. Men flera av dem var helt enkelt begåvade unga människor som råkat födas i en social miljö som inte gratis och automatiskt stod till tjänst med utvecklings- och utbildningsmöjligheter. Författarens fria liv var hårt den gången för den som inte hade pengar. Men det gav de här människorna en chans att stilla läshungern och ge utlopp för de starka känslor och högtflygande tankar som de gick och bar på. Den litterära världen såg de först som utbölingar, men med tiden vann de erkännande och några nådde framgångens toppar, blev akademiledamöter och Nobelpristagare. Rudolf Wernlund hörde till den här kretsen, till de så kallade proletärförfattarna. Här ses han med några av dem, Ivar Lo-Johansson, Evin Jonsson, Hedenvind Eriksson. Han startade med samma iver, samma höga ambitioner och stora förhoppningar som sina kamrater. Hans skaparkraft var imponerande. Romaner, novellsamlingar, skådespel i mängd flöt ur hans penna under hans korta liv. Men framgången uteblev. Hans nära vän genom livet, Evin Jonsson, som själv nådde berömmelsens tinnar, kallade Wernlunds författaröde en diktad tragedi. Men inte bara bristen på yttre framgång skilde Wernlund från generationskamraterna. Ja, han är ju tillhör naturligtvis i en mening av ordet arbetarlitteratur. Hans romangestalter är proletärer. Men å andra sidan är han då med sin envetna inriktning på arbetare som individer. Ofta ganska avsikomna existenser, blöta och upplösta och inte särskilt logiska och inte särskilt stronga i klasskampen. Så faller han ut ifrån den arbetarlitteratur som är socialistiskt programmatisk och blir på det sättet ensam också i den rörelsen, samtidigt som han då står utanför den borgerliga litteraturtraditionen. Var Wernlund en bra författare? Jag vet att Ester Wernlund sa en gång att han kunde inte stava, men han kunde skriva. Och med det så menar hon väl att åtminstone kan man tolka det hon säger så, att formellt sådär väldigt skicklig var han aldrig, blev han aldrig. Han skrev aldrig de där välavrundade illusionsromanerna som man skulle göra för att få framgång. Men vad han gjorde hela sitt författarskap igenom och som gör honom i en annan mening till en bra författare, det är att han ställde väldigt svåra frågor. Han hade kanske inte alltid svar att ge, men han ställde de där produktiva, svåra frågorna som fortfarande är aktuella frågor och som handlade om individ och kollektiv. Söder i Stockholm idag.
Människor som vuxit upp i välståndets Sverige. Kanske står de vid en vändpunkt. Det talas om kris, det talas om nyfattigdom. Tekniken och industrin som gav arbete, bröd, rikedom åt västerlandets människor lider av växtverk och omställningsproblem. Några hänger inte med i rulljansen och slås ut. Liksom i början på 1900-talet stiger arbetslösheten och den ekonomiska otryggheten. Men det sociala skyddsnätet som byggt upp sedan 30-talet ger krisen ett annorlunda ansikte. Det är fråga om svårigheter och bekymmer, men inte lidande och elände. Den gången i seklets början slet den arbetande befolkningen ont för usel betalning och arbetslöshet betydde svält och nöd. Det var till den världen Rudolf Wernlund föddes, precis vid sekelskiftet. Modern var tobaksarbeterska och det botade ingen fattigdom. Men fadern var körsångare vid operan och det gav både social status och småborgerlig levnadsstandard. Men 1908 kom den chockartade förändringen. Fadern övergav hustru och tre småbarn. Familjen fick flytta från den alltför dyra lägenheten till ett ruckel. Det huset finns inte längre, men miljön finns väl dokumenterad i stillbilder. Här började alltså livet. I ett litet rum med ingång direkt från en inkörsport. Ett litet rum med spis och diminutiv diskbänk i ena hörnet. Med fantastiska blålila tapeter. Mjuka av vattenångor och delvis nerfallna i hörnen. Vi ägde bara en säng som mor och min yngre syster disponerade. Min bror och jag låg på golvet på en knölig madrass. Täckena bestod av några malätna vinteröverrockar, troligen kvar sedan min fars tid. Oftast måste vi uthärda kylan inomhus och förströ oss så gott vi förmådde. Vi hittade på fantasilekar. Vi byggde oss kojor av de fåtaliga möblerna och sängkläderna. När vi blev hungriga åt vi kall potatis med salt. Fram emot kvällarna satt vi alla tre vid fönstret och andades bort isblommorna från rutan medan vi väntade på att mamma skulle komma från arbetet in i stan. Efter 12 timmars arbetsdag och en mils vandring mellan fabriken och hemmet hade hon ändå krafter till övers att leka med oss på kvällarna. När vår egen fantasi trött stod hennes bi. Den var outtömlig. Vi kände varken hunger, köld eller trötthet tillsammans med henne. Fantasin blev sovlet till potatisen och ersatte det bröd vi ofta saknade. Kärleken till modern som grundlades under barnaåren behöll Rudolf Wernlund livet ut. Det kan synas banalt och för utpräglade cyniker även löjligt att kalla sin mor en märklig kvinna. Men jag gör det ändå. Och trots att jag längre fram tvangs se också de svagare sidorna i hennes natur. Hon hade arbetat i tobaksfabrik sedan sitt 9:e år. Och efter vad jag senare förstod haft en intensiv och hektisk ungdom. Både som kvinna och socialt deltagande arbeterska. Hon hade stått rak i många yttre och inre krascher och strider. Gått igenom 8 barnsängar. Och varit den närmaste vid kistan under 4 barnbegravningar. Allt intill sitt 38:e år. Men trots allt detta fanns det inget brutet, inget resignerande, inget tärt eller pressat i hennes väsen. Jag älskade henne med tacksamhet, beundran, stolthet och ett barns omedvetna sinnlighet. Familjen och modersgestaltens centrala betydelse för sammanhållningen i den blev ett motiv som Wernlund återkom till flera gånger i sin diktning. I skådespelet Modern och stjärnan från 1940 tecknar han ett porträtt av en åldrad arbetarkvinna som lånat tydliga drag av hans egen mor. Hennes söner tillhör en motståndsgrupp i ett ockuperat land. De har gömt vapen i bostaden. Modern, som är sliten och alkoholiserad, räknar de inte med längre och håller henne utanför sina hemligheter. Men när polisen gör razzia och avslöjar vapengömman kommer hennes stora ögonblick.
Hon tar på sig hela skulden och räddar sönerna från tortyr och fängelse. Det var svårt nog redan förut när jag fick veta att de hade tagit dig, men nu efter allt du har sagt och allt som de andra har sagt, nu är det outhärdligt. Jag vill inte att andra tar på sig skulden för det jag ensam är ansvarig för. Jag som trodde att du var stark, Nils. Jag trodde att du kunde offra allting för vad du kallar er sak. Kan inte se en gammal kärring komma i fängelse en gång? Skulle du leva dina sista år i fängelse? Nej! Du ska vara förnuftig. Tänk efter. Om ni två angav er själva, ni kände att ni hade haft med vapnen att göra, vad tror du de skulle göra med er? De skulle inte skjuta er. Nej. Men de skulle kasta er i fängelse, ja. På livstid. Två starka, friska, unga män som ännu kan uträtta mycket. Mig kommer de att vara mild mot. Ja, det är jag säker på. Förresten, varför skulle jag vara rädd för ensamheten en liten tid? Min dag är slut. Jag är nöjd. Jag har sett er tre växa upp till starka människor. Och på det sättet kanske ni blir klokare i er kamp. Och så har jag fått vara med i arbetet igen. I arbetet på vägen mot friheten. Nå, vad ska vi säga nu då, mina vänner? Jag har inget mer att säga än det jag sagt förut. Trots de knappa yttre förhållanden som den tidens fattigbarn levde under, med ligism och kriminalitet som reella utvecklingsmöjligheter, lyckades Värnlunds mor bibringa sina barn både en moralisk livshållning och intresse för litteratur och musik. De socialistiska idéerna diskuterades i hemmet när hennes vänner från arbetsplatsen och ur arbetarrörelsens pionjärled hälsade på. Med den formella skolgången var det sämre bevänt. Rudolf besökte oregelbundet Blommensbergsskolan. Byggnaden finns kvar än idag, skuggad av Essingeledens betongvall. Han trivdes illa i skolan som lärde ut de rikas åsikter och attityder. Redan som 11-åring fick han halvdagsjobb i en kartongfabrik för 3 kronor i veckan. Genom att barnen drog sitt strå till stacken förbättrades familjens ekonomi något. Man fick en acceptabel bostad i Högalidsområdet på Söder, ett hyreshus av den sort som Värnlund med så stor inlevelse skulle beskriva i flera av sina böcker. Konfrontationer mellan ondskefulla värdar och utblottade hyresgäster, gräl och småsinthet grannar emellan, men också upphöjda stunder av medmänsklig värme och gruppgemenskap. Under ungdomsåren som industriarbetare hade Rudolf Värnlund sin aktivaste politiska tid. Han var fackligt engagerad och under de politiskt upphettade världskrigsåren var han en flitig medlem i Södermalms socialdemokratiska ungdomsklubb. Och han fick uppleva både strejk och arbetslöshet. Smaken för idédiskussioner och intresset för samhällsmekanismerna och hur människorna fungerade i dem väcktes hos honom vid den här tiden. Och redan tidigt kände han lusten att sätta sina tankar och känslor på pränt. 1917 till 1920 arbetade han som typograf på Dagens Nyheter. På den långa vägen från Söder ner till jobbet i Klara hade han rikligt med tid att fantisera och drömma om det han läst och det han ville skriva. Han hade då nyligen upptäckt att han skulle bli, eller redan var, en författare. En diktare. Han arbetade nattskift på ett stort tidningstryckeri och skrev på dagarna. Skisser, ja det hette så. Artiklar, noveller, en roman också, om lantbruk. Och utkast till dramer. Och han läste. Jag minns inte all litteratur han hade hunnit med innan han var 20 år. Men han hade utblick över stora områden av vår kultur. Och ändå kunde han inte ett enda främmande språk. Vad han gav sig på var de stora filosoferna och politiska teoretikerna. Men han hade också ett gripande intresse för social och individuell psykologi och läste Freud och Adler.
Inom skönlitteraturen drogs han framförallt till de stora ryska klassikerna, Dostojevskij, Tolstoj. Men en slags bibel för honom, det fann jag snart. För han återkom ofta till det, den boken. Det var Multatuli. Det var pseudonymen för den holländske författaren Dekker, som hade varit i kolonial tjänst. Och han skildrade i denna roman sin upplevelse som tjänsteman där på Java. Han såg tydligt den holländska utsugningen utav Java. Det var Max Havelaar då? Det var Max Havelaar, ja. Det patos som genomströmmar denna bok, det talade tydligen alldeles direkt till Rudolf Wernlund. Tu mig! Haha, dat zit je niet mee, hè, jongen. Te glad. Denk dat lel wel. Wat een verbeelding. Mij zet ze niet voor gek. Hoe kunt u dat nou doen? Wij blanken moeten toch solidair blijven? Als blanken! Dat moet! We moeten solidair blijven! Je kunt me toch niet laten afgaan voor het front van die zwarte apen! Zeg dat nog eens en u krijgt er weer een. Stop! Niet doen! Lak! Niet doen! Niet doen! Verraaier! Goeie, luitenant! Kijk! U wilt er niet vechten waar zij bij zijn. Apenvriend! Als de luitenant denkt dat het te regelen valt, dan kan dat op zijn Europees. Waar en wanneer u wilt. Omkring 1920, fortfarande med Söders höjder och Höga Lid som arbetsbas, blev Rudolf Wernlund skriftställare på heltid. Hans marknad var tidskrifterna på vänsterkanten. Men hans politiska engagemang, som det kom till uttryck i hans skriverier, blev mer och mer individualistiskt och nyanserat. Han passade inte längre in i partifollorna. Åke Rönnqvist, litteraturkritiken som tidigt insåg Wernlunds värde, har sagt att han vid den här tiden framstod som en rotlös ung drömmare, vek och känslig, med ett rasande trots som skydd mot besvikelser och nederlag. Han uppehöll en febril aktivitet, skrev noveller som ibland kom in i småtidningar mot blygsamma honorar, och skådespel som genomgående, och på denna tidpunkt ännu med rätta, refuserades av teatrarna. Vid den här tiden inleddes den livslånga vänskapen med Eyvind Johnson. Och delvis ensam, delvis tillsammans med honom, gjorde Wernlund sina första utlandsresor i det ännu av världskriget präglade Europa. Med Eyvind Johnson förde han lidelsefulla ideologiska och litterära diskussioner, och med honom delade han diktardrömmarna. Hur stort och skönt är icke livet? Hur rikt och starkt? Och hur stark synes man inte själv här vid skrivbordet? Blott för att finna att allt sammans, inklusive det egna jaget, är något mycket trasigt, brokigt och ruffigt då man stiger ut i tillvaron. Men ur denna häxkittel ska du och jag, Eyvind, skapa oss varsin splitterny värld. Det blir svårt, och svårare för dig än för mig, medan du har det jävligare och är mer infamt påpassad ändå. Men det ska gå. Rudolf Wernlund debuterade 1924 med novellsamlingen Döda människor och fick redan året därpå ut ännu en novellsamling, Ingen mans land. Det var böcker som präglades av hans omfattande litteraturläsning och också av hans upplevelse av de desperata och mardrömsaktiga stämningarna i framförallt det tidiga 20-talets Berlin. Politiskt socialt innehöll de inget sprängstoff.
och de tog sig emot svalt, men med viss respekt av kritiken. För Wernlund blev de väl ett slags inträdesbiljett till författarskapet, en platå att stå på. Nu skulle han ta itu med det stora, det viktiga. Han tycks ha känt lycka och säkerhet vid den här tiden. Han hade haft en god höst, en av hans livs bättre, tror jag. Han var författare, ett namn. Jag vet inte hur han såg sin framtidsväg, men jag inbillar mig att den var rak och ljus nu för honom. Hans röst, det glada glittret i hans ögon, hans gamängaktighet. Allt det där som långsamt skulle nötas hårt på och mer försvinna. Det fanns där nu, det blommade ut. Och han hade en ny, blå kostym, mörk, snygg överrock, en vidbrättad svart hatt, handskar och promenadkäpp. Skaparkraften är nästan feberaktigt stark. På 5 år skriver han 8 romaner. I dem utkristalliserar sig det som skulle bli hans huvudtema. Individen och kollektivet. Solidariteten med de andra. Och rätten till ett eget liv, en egen frihet. I och med att Wernlund ger sig in på den problemställningen så bäddar han för konflikt med sina kritiker både på vänsterkanten och i det borgerliga lägret. I den stort upplagda romanen Förbrytare satsar han hela sin förmåga på att gestalta problemet. Kritiken blir en stor besvikelse. Från arbetarhåll beskylls han för att vara överlöpare. Från borgerligt håll, framförallt de akademiska kritikerna med Sven Stolpe i spetsen, hudflängs han för att propagera för negativa livsvärden och rota i sjukt själsliv. Idag är synen på boken en annan. Och en ung svensk författare svarar så här på frågan om vilken bok han tycker bäst om av Wernlund. Ja, det är boken Förbrytare från 1929. Som ju också var hans verkliga tvärviggsbok, som ju där kritiken såg på något sätt att detta är inte bara en hedervärd proletärförfattare och så vidare, utan det är också en människa som tänker farliga tankar, och då menar jag inte bara politiskt farliga utan kanske ännu mer just det är en slags demoni som i människouppfattningen, och den blev ju, ledde ju till väldigt mycket rabalder, den här boken, debatt om busromantik, och Sven Stolpe ifrågasatte författarens mentala hälsa och sådana saker. Det tycker jag naturligtvis känns oerhört spännande om ens bok får ett sådant förmötande. Jag tycker inte om författare som allt för mycket stryker och stryks med hårs. Och mycket därför tycker jag om Förbrytare, samtidigt som det är en oerhört spännande berättelse. Det gömma mottagandet som Förbrytare fick och obarmhärtigheten i de mest negativa recensionerna tog hårt på Wernlund. Han blev en av spottkopparna för de glåpord från både höger och vänster som slängdes mot de nya proletärförfattarna. Han råkade in i en allvarlig kris, men tog sig ur den och återkom med en mycket annorlunda bok. Det druckna kvarteret. En roman med ett lättare anslag än hans tidigare böcker. En uppsluppen skröna om vad som händer i ett arbetarkvarter på Söder när ett spritlass välter och invånarna tar för sig. Wernlund hade vid den här tiden fått kontakt med författare ur gruppen De fem unga. Artur Lundqvist, Erik Asklund, Josef Källgren. Och den primitiva livsglädje som de hyllade i sina dikter hade nog smittat av sig till honom och satt spår i den här boken. Men det burleska och groteska i berättelsen avslöjade en ny personlig sida hos Wernlund. Nu var Wernlunds första intensiva skaparperiod slut. Trots den stora satsningen hade genombrottet uteblivit. Det finns de som menar att motgångarna på 20-talet tog knäcken på honom och stoppade honom i hans utveckling som författare. De glömmer då hans väsentliga insats som dramatiker som inträffar under de sista 15 åren av hans korta liv. Men 1930 var en vändpunkt inte bara i hans författarliv utan också på det privata planet. Han bildade familj och fick barn, en son. Kände ni varandra tidigare eller var det? Nej, men jag sprang ju på Kosmopolit och... Vad författar... Krogen, så att säga, på den tiden. Ja, vi läste tiden. Det var då när det började med
med tidningar som hängde på väggarna, alla möjliga språk, och där satt man och tittade. Och slog sig språk med alla möjliga. Och då var det någon som... Då hittade jag en novell där i en av de där tidningarna. Och då var det en beskäftig kurre som där som gick omkring och sa, som kände alla. Honom känner jag, sa han. Och då sa jag, det var trevligt. Ja, sa att på så sätt så började vi prata om Rulle. Och så köpte jag väl, vad 17 kunde det vara, ung fröken eller någon sån där tämligen obetydlig grej. Men jag tyckte det var rätt skojigt. Och då ringde jag upp honom och sa att jag är inte den som samlar på namnteckningar överhuvudtaget, men jag tyckte det var så väldigt skojigt. Så jag skulle hemskt gärna vilja ha er namnteckning, för det sa man på den tiden, i ett par böcker. Ja då, jag brukar gå på Fates om kvällarna, sa han, så jag kommer ner där. Fates, det var ett konditori då? Ja, han bodde praktiskt taget på Fates. Han gjorde en runda varje kväll på Fates. För att sitta en stund och innan han gjorde långpromenaden hem och grunnade på vad han skulle läsa, eller skriva nästa gång, på natten. Så på så sätt så gick det till. Han kom utanför rutan där och jag var fullkomligt ramlade under bordet i ögonblickligen, för han hade så otroligt vackra ögon. Han tittade under hattbrettet där. Så på den vägen blev det. Skrev han varje dag? Inte om så. Han skrev, så det var det tjusiga med honom, att han kunde hålla på, ska man säga, 2/3 av dygnet. Och tog en lång promenad emellan. Och så kom han hem och åt. Så tog han in sin kaffekopp och sin cigarett. Och så satt han igång igen. Mm. Så att det gick av sig själv. Till ungefär 2/3 av dygnet, tror jag nästan man kan säga. Det var oerhört lite. Under 20-talet hade Wernlund utan framgång bombarderat Kungliga Dramatiska Teatern med skådespel. Dramatens konsult i manuskriptfrågor var författaren Bo Bergman. Han refuserade obönhörligt Wernlunds dramer, men kostade ändå på sig rätt utförliga motiveringar som Wernlund både retade sig på och lärde sig av. Men nu, 1931, i Ådalkravallernas tid, hade han hittat ett bra tema och snabbt skrivit ihop ett skådespel, Den heliga familjen, som låg på Dramatenchefen Erik Wettergrens bord. Och då hade vi gjort sällskap ner till posten, för att vi hämtade ju posten där på ett litet postkontor på stationen. Då satt ungen i sin vagn och Rulle var uppe och hämtade posten, och där låg det ett brev från Wettergren. Och sa, åh kära herr Wernlund, jag tar det här bums, och Lars Hansson ska vara med och det ska bli ordning och komma också och skriva i kontrakt. Och då minns han, sa att ungen som inte begrepp ett tugg bara sa, vill du åka fort hem nu va, sa han, och så satt han igång barnvagnen och körde hem och började. Det var typiskt. Precis det där utbrottet när han fick brevet nere på poststationen. Ja. Var med sen i repetitionsarbetet också? Inte just. För att det var inte modernt, gudskelov, på den tiden att alla skulle prata om allting. Utan det var frågan om att skådespelarna, regissören skulle känna sig för, och han blev förtjust, och så delade han ut till skådespelarna varsin antydan sådär. Och Lars Hansson gick och tjurade och grubblade och funderade och var förstås diva. Men så en vacker dag så sa jag i alla fall, Sjöberg, ni kan gå och komma ner ändå och höra hur vi har lagt upp det lite. Ska vi prata inne på kaféet och sådär. Och då bara för, och så gick vi in och satt oss på parketten igen bredvid Sjöberg. Och Lars Hansson hade gått och tjurat hittills. Och stod och grubblade och såg demonisk ut emot en väg. Men då, bara för att han visste att han hade publik, då hoppade han in på scenen och började spela kamp. Och hoppade ända upp i kulissen. Och då smålog Sjöberg belåtet och sa så här, ja, nu går det för sig nu, sa han. Sen drog det ihop sig till premiär. Hur var det när det sen äntligen blev det? Ja. Det vet jag inte riktigt. Rulle var så nervös, han kröp på alla fyra och var vovve och allt möjligt dit på golvet. För att ungen skulle ha någonting att skratta åt.
Så då gick han på alla fyra före premiären. Annars brukar de göra det efteråt alltså. Men han föregrep. Och i alla fall så skulle vi sitta någonstans där ingen människa visste var vi var. Så att vi smög oss in, vi fick Wettergren, sa han, vänta. Jag sitter uppe på första raden lite in i en tre... Det är ungefär tre platser bara, en liten kupp liksom. Så, där. Så vi ser ändå, men ingen som ser er. Ja, det passar hans nåd. Då skulle han sitta och hålla sin hustru hem där. Och sen då på slutet så... Så sa han att... kramade han min hand. Och han sa så här... Nej men, det är ju alldeles tyst. Det var mycket fiasko. Gud så hemskt. Vi åker någonstans. Och så smög han sig bak i så här ändå. Och ner till fru Wettergren som satt i direktörslogen. Och där satt hon och grät. Och då så sa han, då förstod jag att kungen var räddad. Och så fick de in honom på scenen då. Och då... Hela kungliga familjen var ju där då. Uh-huh. Kungen skulle, de skulle tycka att de skulle bevista den där premiären då på Dramaten, Kungliga Dramatiska Teatern, av den första arbetardiktaren som någonsin hade haft en plats där, förstår jag. Uh-huh. Så det var en sån där oförliknelig kväll. Det är väl så att säga, en utav poängerna med den tidigare 30-talsdramatiken, alltså att Berlunds förmåga att på något sätt skapa ett förhållande, ett samband mellan det privata och det offentliga. Alltså, den heliga familjen utspelar sig ju så på två olika plan. Dels då så i en arbetarfamilj i deras privatliv, men också då alltså i ett större sammanhang där pjäsen handlar om en arbetskonflikt där så här, tidens stora sociala krafter står emot varandra. Och hur han så att säga, lyckas visa hur de här båda leden hänger ihop. Va? Så att säga, det privata är aldrig helt privat. Va? Det har så att säga, alltid en social dimension. Och det här sociala livet återverkar också så att säga, på huvudpersonernas agerande i den politiska kampen. Tycker du att Rudolf Wernlund var en bra dramatiker? Hans styrka och det jag tror att han kommer att så att säga... leva vidare på, vad det är väl alltså framförallt hans samhällsdramatik, att han skulle man kunna säga den första svensken som egentligen skriver samhällsdramatik och alltså lyckas lösa så här, de formella problem som är förknippade med samhällsdramatik, alltså att så att säga koncentrera ett stort socialt förlopp till det av Mats begränsade form, att han har en utomordentlig förmåga att så att säga fylla sina pjäser med nerv, med spänning, med motsättningar. Det finns en fantastisk dynamik i hans pjäser. Det tror jag mycket kort sagt är hans storhet. Vad det gäller yttre framgång och erkännande från kritikens sida innebar Dramatenföreställningen av den heliga familjen toppunkten i Wernlunds liv. Författare och konstnärskretsarna utgjorde vid den här tiden en mer enhetlig miljö än vad de gör idag, och umgängeslivet var, utan att vara ytligt kändisbetonat, intensivt. Paret Wernlund var nu med i svängarna och deras hem blev en naturlig samlingspunkt för flera vänner, inte minst Josef Källgren, som inte bara spelade schack utan också var en eldig danskavaljer. Det var i alla fall det att när han kom igång så blev han så där, fick han det där våldsamhetsutbrotten, så att han honkade mig under armarna bakifrån så där som man gör, du vet, och slängde mig runt med benen runt om i takt med musiken och stampade och dansade farstans med mig och min stackare. Men då skrek Rulle, stopp, hon är i fjärde månaden. Det var ingen som visste, förstår du, för det syntes ju inte och vi hade inte pratat om det. Och då ställde han ner mig som om jag var en liten fågel, öm och fin. Det var Källgren i ett nötskal.
Wernlund själv var kanske inte samma naturbegåvning som vännen Källgren när det gällde dans. Men han gjorde sitt för att hänga med. Han gjorde allting med viljestyrka. Han lärde sig, nu kommer rumbastegen, förklarade han över alla toppar. Precis allting, tror jag. Men Rulle kunde inte byta fot, hörde du. Så att därför blev han utkastad ifrån när han skulle göra sin värnplikt. Det är en väldigt rolig historia. Alltså. Ja. Han kunde inte byta fot. Han, det gick inte. Och den här fina... Han gick ju och var trasig och skitig ner i Berlin. Och så menade han att nej, nu vill jag åka hem till mamma. Och så tänkte jag göra min värnplikt. Så att han anledde sig väl då i vanlig ordning, skulle jag tro. Och så råkade han ut för den här perserofficeren som var namnkunnig just då, som var så mild och fin människa och reste mycket i Persien. Jag ska nog ta hand om värnen, jag sa. Men du förstår, när han stod i ledet och skulle byta fot, då kunde han ju inte det. Utan alla grabbarna, de skrattade i gymnastiksalen, så att det blev ingen ordning så länge Rulle var där inte. Utan då tog den där rara perserofficeren hand om honom. Kom inte med så ska vi prata lite, sa han. För att om jag nu skriver ett frikort här i all anständighetens namn, så har ju herr Wernlund, de sa ju så på den tiden, i alla fall gjort sitt. Mycket tyder på att Wernlund såg på framgången med den heliga familjen som inledningen till en pionjärinsats som socialdramatiker. Men nya besvikelser väntade. Hans arbetsförmåga var visserligen obruten. Han skrev snabbt ett antal skådespel under 30-talet och kompletterade med romaner, bland annat den självbiografiska Hedningarna som inte hava lagen. 1934 fick han efter refusering på Dramaten skådespelet Sångare uppfört på Lorensbergsteatern i Göteborg. Ytterligare en variation på temat Individen kollektivet, som fick sin aktuella prägel bland annat av att nazi-idéerna spelar en roll i stycket. Kritiken var respektfull, men publiken uteblev. Wernlund skrev träget vidare, men hans bittra öde blev att han visserligen ibland fick skådespel antagna och köpta, men de blev liggande på teatrarna och uppfördes inte. Flera av dem skulle senare visa sig högst spelbara. Exempelvis U39, ett ubåtsdrama som köptes av Dramaten men inte uppfördes på grund av sin pacifistiska tendens. För att klara ekonomin under de senare åren gjorde Wernlund bearbetningar för radio. Han åtog sig anonymt att hyfsa filmmanuskript. Vid ett tillfälle blev uppgiften mer kvalificerad. Jag fick en gång av Per Lindberg en filmsynopsis till en film som sedermera blev Stål och hade premiär i Falun. Jag minns att jag reste upp tillsammans med Per Lindberg till den där premiären i Falun i en röd buss med en del av skådespelarna som hade medverkat i filmen. Nå, jag kom inte att lägga mycket hand vid den här filmsynopsis, men jag visste dels att Rudolf Wernlund var i stort behov av pengar. Det var han alltid. Han levde en fattig svensk författares liv, det kan man säga. Och jag rekommenderade honom att bearbeta denna synopsis. Rekommenderade honom för Per Lindberg. Han åtog sig detta och slutförde det med gott resultat. Jag tror att Per Lindberg var nöjd med hans arbete därvidlag. Filmen Stål var så tillvida originell som det var en film om industriarbete och industriarbetare. Omfattningen av Wernlunds insats är svår att bedöma. Originalidén var inte hans, men nog känns resonemangen Wernlundska när huvudpersonen, den unge civilingenjören spelad av Olof Widgren, efter en allvarlig olycka på järnverket samtalar med personalläkaren. Tack för omläggningen. Och när olyckan skedde så kände du ingenting? Inte det jag minns. Jag minns bara att jag såg en människas ansikte.
en död människas. Det var som om jag aldrig hade sett det ansiktet förut. Ja, sånt händer. Den gamla forshyttesmen som var pappas vän, pojkarnas far. I flesta mänskliga framsteg kräver offer. Jag har arbetat på att skaffa fram ett lätt stål. Men vad ska en människa göra för att själv bli fast som stål? Och ändå förbli människa? Jag undrar om inte orsaken är den. Att vi trots allt inte kan sätta oss in i andra människors lidande. Kunde vi starkare uppleva våra medmänniskors lidande, ja, då kanske inte ens kriget skulle finnas till. Ohyggligt att ens bästa och intensivaste arbete bara ska medföra elände för andra människor. Det är sånt som kan komma in att tvivla på ens arbetes berättigande. Rudolf Wernlund avled i en eldsvåda, orsakad av sängrökning, på ett pensionat i Roslagen dit han dragit sig tillbaks för att skriva. Han blev 45 år gammal. Under sitt liv fick han knappast den uppskattning han som diktare förtjänade. De 40 år som förflutit sedan hans död i februari 1945 har inneburit en viss upprättelse. Prosaverken har getts ut på nytt i urval och hans dramer har spelats och spelas fortfarande på scenen och i radio och tv. Den kanske förnämligaste hyllningen av dramatikern Wernlund stod Skånska teatern för när man 1982 i en 7 timmar lång föreställning visade 3 av hans pjäser: Den heliga familjen, Vägen till Kanan och Sångare. Du talar som en riktig bagare. Jag skulle tro att en bagare är mer värd för samhället än en skockfanatisk att skrikhalsa. Så pratar vi inte mer om den saken. Nu så tar du den här löjliga skjortan nu. Redan ikväll ska vi uppsöka dina lärare och se till att du kommer i arbete igen. I alla fall omöjligt. Strunt, ingenting är omöjligt. Men om jag inte slutat skolan själv så skulle jag ha blivit relegerad. För att jag piskade upp en lärare. Vad säger du, Wieslingen? Piskade du upp? Han hånade mina idéer. Förbjöd mig att tala om dem. Det här var värre än jag kunde drömma om. Det är det. Jag visste att du inte skulle förstå att det är allvar av. När man läser de här pjäserna så upplever man nästan att varje replik skär in just i vår tid. Och det är ju lite märkligt. Så där måste ju finnas beröringspunkter verkligen mellan 30-talet och vår tid. Men mycket har ju naturligtvis förändrat sig. Människor i vårt land svälter ju inte som man gjorde då. Har ju kläder på kroppen och värme i sina lägenheter. Men på andra sätt har vi det mycket värre idag, för på 30-talet fanns ju inget kärnvapenhot. I slutet på 30-talet hyrde familjen Wernlund en villa i Rönninge söder om Stockholm. En granne och vän den tiden var författaren Johannes Edfelt. Wernlund och jag råkade stå då. Vi gjorde promenader tillsammans. Jag lade märke till att han var en pensionerad vandrare. Han kom ofta ensam på vägarna här och svängde med en käpp. Han upptäckte genvägar till Södertälje härifrån. Genom skogarna och genom mossig terräng och sådant. Och han med sin smala gestalt var som en skinnstrumpa, en skogsdöpare. Wernlunds plats i litteraturhistorien ser Johannes Edfelt på det här viset. Vad han kunde skildra och kände i botten, det var stadsbefolkningens proletära del. Det är ju det område han inmutade och där han gjorde en slags pionjärinsats. Men också hos en ny generation författare och kritiker har Wernlunds diktning funnit förståelse och uppskattning. Ja, han är ju bra så tillvida som han är oerhört autentisk i de här sakerna han skildrar. Men jag menar, skriver man om människor som
kanske har svårt för att uttrycka sig, uttrycka sina känslor och så vidare. Hur ska man då göra? Man kan ju naturligtvis sätta sig ovanpå dem och skilja dem utifrån. Men Wernlund är så oerhört solidarisk med sina knotiga och många gånger motbjudande romanfigurer. Så att han är ju ingen så kallat bra författare. Det är ju inte en, han flyter ju inte ner som en, med en socker i botten. Alltså, utan det är ett arbete att läsa Wernlund. Men jag tror att det är ett arbete som kan ge väldigt mycket. Om man är beredd att ta på sig det. Om du skulle formulera vad det har gett dig, vad skulle du säga då? Ja, det har visat på att det är möjligt. Så att säga. Det låter kanske självklart, men det är inte så självklart som det låter. Att det är möjligt att skildra människor utanför salongs- eller burgarmiljöer som väldigt komplicerade. Och där just, det är lite det jag sa förut, just att de här sociala präglingarna på något sätt kanske lite grann trängs undan. Ofta handlar ju socialrealistisk litteratur och så vidare väldigt mycket om yttre förhållanden. Människor är goda eller onda, de kan vara stridbara eller undfallande eller kommunister eller socialdemokrater och så vidare. Hos Wernlund så är det inte så enkelt, va? Och det är det som har gett mig mycket som författare, som läsare, som tänkande varelse överhuvudtaget. Till skillnad då från många andra arbetande författare och också någonting som gör honom intressant. Från ett engagemang för de avsigkomna, för de trasiga proletärerna. Va? Han talar ju ironiskt om att arbetarna är inte kulsprutintresserade, logiska och helnyktra. Och det säger någonting om en intresseinriktning och ett försök att, till människoskildring som är intressant i relation till mycket av den andra mer propagandistiska och retoriska socialistiska litteraturtraditionen. Ja, den socialrealistiska. Där hela den här socialrealistiska tradition försöker att hävda hela tiden socialismens framgång och socialismens nödvändighet. Där undersöker Wernlund oavlåtligt socialismens svagheter. Familjen var helig för Rudolf Wernlund. Barndomens nöd hade lärt honom att ett sätt att stå ut och överleva var att ty sig till sina närmaste. I den lilla grupp som han, hans mor och hans syskon bildade var på något sätt motsatsparet individ-kollektiv för en gångs skull i balans, i harmoni. Medkänsla, kärlek gav stöd åt var och frihet åt var och en. När han själv bildade familj i början på 30-talet bar han med sig den erfarenheten, de känslorna. När han gick bort 1945 lämnade han inte bara ett tomrum i litteraturen. Även om hans kontakt med familjen under de sista bittra åren inte alltid var den allra bästa, så bröts genom hans död starka känsloband mellan honom och hans jämnåriga hustru Ester och hans tonårige son Holger. Under de 40 år som gått har mor och son vårdat minnet av både författaren och privatmänniskan Rudolf Wernlund. Det finns en stark naivitet hos honom samtidigt som han har den här väldigt distanserade och smått aristokratiska hållningen. Så hade han också pojken i sig, den här gamängen ifrån söd. Det är mycket tydligt att han hade en ganska naiv, så att säga, hållning också. Och det var väldigt charmigt, det var charm hos honom. Och han ville ju att inte jag skulle se honom som far, utan som Rudolf eller Rulle. Helt enkelt, han sa det till och med, att du tänker på mig så tänk på mig som Rulle. Sen försvann han ju iväg tyvärr ifrån hemmet och då såg jag inte så mycket röken av honom tyvärr. Det var ju... Vi möttes ibland, ja, just det, är klart. Hur upplevde du honom då på de sista åren? Ja, han var ju väldigt tärd, kan man säga. Han hade misskötte sig med maten och var det rätt mycket sådana här svårigheter han hade med spriten och allt detta. Det gjorde det att han var väl inte riktigt frisk heller rent kroppsligt sett. Det var väl någon mjälthistoria eller någonting sånt där. Så han såg väldigt härjad ut och tärd ut för att vara bara en 40-årsman.
Så det var ett ledsamt intryck jag fick av honom när jag träffade honom de sista gångerna. Så jag hade ju den blandade intrycket av dels den gamla lekkamraten och pojken då, och dels en väldigt åldrad och urholkad människa som höll på att vittra bort liksom. Hade han stark besvikelse för sin, jo, hur hans liv hade utfallit liksom? Jo, det är klart att det var det ju naturligtvis. Det var han såg sig ju själv som den sociala dramatikern då i början på 30-talet, och det är ganska klart från hans artiklar där att han ser sig själv som talesman för det nya som ska komma, för den framåtsträvande arbetarklassen, för scenväxlingen i samhället, och att han var den som såg snabbast och ville få ner just den där på pappret i dramatisk form, vilket var det bästa då. Och jag tror, så vitt jag har förstått av hans skrifter och brev och så vidare, så är det hans viktigaste drag, det där att han såg sig som dramatiker. Och då, när han då inte blev så mycket uppskattad som sådan, då är det klart att det blev besvikelser. Rulle var nog den som var mest höll på sin egen linje och ville inte dagtinga med den. Och han gjorde det ju svårt för sig mot kritikerna också, för att kritikerna visste inte var de skulle placera honom. De ville ha entydiga kategorier. Här har vi en riktig proletärförfattare, eller här har vi en borgerlig lyriker eller någonting sånt där. Det är så man vill enkelt klassificera. Så gör man väl än idag. Men kommer det då en mångfacetterad figur och skapar något, då blir det svårt. Och Rulle är alltså väldigt svår att förstå egentligen, och det visar sig nu när man diskuterar på teatrarna och så här, och jag har varit med lite i sådana sammanhang, hur man får liksom hålla på ganska länge att förstå hans budskap. Han är ju framförallt också dialektiker, skulle jag vilja säga. Han sätter motsatsernas spel i centrum för väldigt många av sina problemställningar. Och gör man det, då är det svårt alltså kanske för en obevandrad lyssnare eller åskådare att med en gång komma in i det tankesättet. Men jag vill starkt betona för alla som är intresserade av att läsa Wernlund att se honom som en dialektiker, där han alltså talar om motsatsernas kamp. Och det där måste man förstå, för annars kanske man tycker att figurerna bär sig konstigt åt, eller jag vet väl många som läser honom som säger, var ligger Ruddes egna sympatier någonstans egentligen? Och det frågar man så, då har man inte riktigt trängt in i honom faktiskt. Det har tydligen du gjort. Jag har försökt i alla fall, men det tog en jädras massa år, får jag säga. Jag var inte sådär väldigt pigg på att läsa Wernlund egentligen, utan motsats till många andra författare sön tror jag att jag var väldigt sent ute. Beundrar du honom idag? Ja, det gör jag, för att nu har jag ju liksom jobbat mig igenom hans produktion successivt, och det har alltså tagit väldigt lång tid, en 20 års tid faktiskt, att arbeta sig igenom den och breven och såna här saker. Och då har jag haft stark hjälp av mina sociologiska kunskaper, för att det är liksom en inkörsport som går att tillämpa där då. Och när jag väl har kommit in i honom så här som jag nu har gjort, då känner jag ju att det är en väldigt stark sympati jag har för hans sätt att forska. Jag tycker nog att vi är lite besläktade, han och jag, på den punkten. Jag känner mig som en liten Wernlund då, som håller på också med att försöka och greppa samhället och vägen framåt i på ett dialektiskt sätt, och med förståeligt motsättning, att det måste gå i zigzag så här och inte gå vara så entydigt som vissa gör det till eller hoppas på. Så att jag tror att han är, det är hans bestående värde, det är att han är just denna sociolog och dialektiker, och att jag tror att om tider kommer då människor blir mera, fattar mer av förändringens problematik och blir mera med i förändringens rörelse och rytm i samhället, då kommer Rulle att
mera, ännu mera komma till sin rätt. Alltså han kan nästan läsa som en liten bruksanvisning eller handledning då i samhällets väg så att säga framöver. Och det är ju ganska tjusigt att det finns en sån författare som ändå har gjort det. Och du har på ett sätt funnit tillbaka till den far som du en gång miste. Ja, just det. Jag har ju fått ordning på honom så att säga och vet vad han träffar honom på nytt. Jag tror jag mig själv kan kalla mig en av de flitigaste arbetarna i litteraturens örtagård. Jag var alltid en framåtblickare, en framåtarbetare, en bågskytt med ständigt nya pilar på strängen. Jag kunde aldrig se tillbaka. Jag glömde alltid mina misslyckanden, vilket var både en styrka och en svaghet. En styrka är medan glömskan satt mig i stånd att fortsätta framåt och hindrade grämelsen att vinna insteg i sinnet. En svaghet är medan jag i viss mån aldrig lärde av mina misstag. Det var ju en chock när man fick höra om hans bortgång. Jag vill minnas att det var på något pensionat i Stockholms skärgård där han vistades. Och så var det en tyvärr så vanlig och tragisk sak som en sängrökning som tydligen hade vållat att han kvävdes och gick bort. Han blev bara 45 år. Jag minns honom med vänskap och med tillgivenhet. Jag såg i hans författarliv en fattig och inte så framgångsrik svensk författares mycket hårda tillvaro. Men han höll humöret uppe trots att det fanns bitterhet hos honom, så var han aldrig sentimental, hade några utbrott eller sådant som jag kan påminna mig. Han var en ganska käck människa.